jag tar emot dem med ett stort leende på läpparna. Det är naturligtvis gripet fullständigt ur luften. Men det är klart att om det är bra för Norden och för Sverige så är det naturligtvis ingen nackdel. Men det finns naturligtvis inga sådana löften eller garantier givna. Utan de fyra skandinaviska länderna, Danmark, Norge, Finland och Sverige, gick ju redan i juni månad ut med att vi tyckte att Seferin skulle kandidera. Och nu träffar vi alla kandidaterna här på torsdag, väl i Köpenhamn. Mm. Och du kommer inte få en plats i UEFAs exekutivkommitté för det här, eller? Nej, det fungerar ju så att det är UEFAs 55 medlemsländer som vid kongress i Finland nästa år avgör vilka som ska ta plats i UEFAs exekutiva kommitté. Och på det sättet så kan ju ingen enskild individ ha några, ge några löften åt något håll, utan det ska ju UEFAs medlemsländer rösta på. Så att, därför är ju alla eventuella sådana löften fullständigt, ja, de är inte värda någonting, utan det gäller ju att övertyga UEFAs medlemsländer om vilka som ska vara med i exekutivkommittén. Och det är klart att Sverige gärna vill vara med där. Det är ingen tvekan, men det finns ju ingen koppling till det här. Men folk kan väl fortfarande påverka varandra för att välja de som ska sitta i kommittén, så att säga? Ja, men till syvende och sist så handlar det om vad varje enskild ledamot som kandiderar står för och har för värderingar och vad man tror att man ska kunna bidra med till europeisk fotbollsutveckling. Och då handlar det om att övertyga de 55 medlemsländerna, inte enskilda individer. Och det här löftet om att få arrangera EM 2024 eller 2028 tillsammans med andra nordiska länder, vad kan du säga om det? Nej, det är ju lika gripet ur luften det. Vi har sagt att vi vill göra en analys och möjligtvis göra en förstudie om det är möjligt för oss att ansöka om det. Och det arbetet är ju precis i startgroparna. Vi har ju inte ens påbörjat det än. Vi vet inte om vi kommer att ansöka. Men kommer vi ansöka så är det ju precis samma sak som det andra. Då måste vi övertyga inte en individ, utan vi måste övertyga en majoritet av UEFAs medlemsländer om att det är ett bra alternativ. Och det hoppas vi naturligtvis att vi ska kunna göra. Men en enskild individs påverkan, den är synnerligen begränsad i sådana här processer. Har ni fått någon som helst indikation på att ni ligger bra till med den ansökan? Så att, eller, nej, ingen som helst indikation. Utan, vi har ju själva nu gjort en förstudie på förstudien, kan man säga. Och utifrån det får vi ta arbetet vidare och se om det är möjligt att göra en lösning där vi kan ansöka. Vi vet ju inte det igen. Men vi tycker det är ett väldigt spännande projekt att samlas kring. Och skulle det vara möjligt och skulle vi få ihop en ansökan, då får vi börja påverka övriga Europa så att de röstar på ett sådant alternativ. Men där är vi långt ifrån ännu. Berätta om det här mötet som ni hade den 28 maj tillsammans. Där. Vad kan du säga om det? Ja, där var de nordiska ordförandena var samlade tillsammans för att få information bland annat då, från Alexander Seferin. Och vid det mötet var också Norges generalsekreterare Kjetil Siem. Och då informerade han om sitt nya jobb som han skulle få på FIFA. Så att det var vad det mötet handlade om. Så att den lämnade Kjetil Siem, generalsekreteraren i Norge. Och han hade så att säga inget bud eller ingen information med sig från någon annan än sig själv. Han uppträdde inte i form av FIFA-arbetare? Nej, inte på något sätt. Han var där för att träffa sina nordiska kompisar och berätta om det jobb som han hade fått på FIFA. Och hade så att säga representerat i det avseendet inte någon mer än sig själv. Så att det fanns ingenting sånt. Utan även i det fallet är det ju inte en fråga för FIFA på något sätt. Utan det är ju en fråga för UEFAs 55 medlemsländer. Så att inte på något sätt någon representant eller någon budbärare för någon i det här sammanhanget. Varför var ni så snabba med att gå ut med stöttning för Seferin i det här fallet? Ja, vi var snabba. Vi har träffat honom ett antal gånger. Värderingar som ligger väldigt, väldigt nära det nordiska. Ett synsätt på ett förändringsarbete som han vill genomföra i UEFA. Och en tro på att han skulle kunna vara mannen som håller ihop UEFA nord och syd, öst och väst. Och då rekommenderade vi honom att kandidera till UEFA-presidentposten. Då ville vi gå ut tidigt. Vi träffade honom här i samband med matchen Sverige-Slovenien.
Och då strax efter det gick vi också ut med ett stöd till hans kandidatur. Nu ska vi träffa alla tre kandidaterna på torsdag och den 14 så sker valet. Varför gick ni ut med att stötta hans kandidatur innan ni visste exakt vilka som skulle kandidera? Och så? Ja, vi tycker att han är en lämplig kandidat att vara kandidat till UEFA-presidentposten. Och man kan välja två alternativ. Att sätta sig bak någonstans och vänta och se vad andra gör. Eller man kan välja alternativet att sätta sig i förarsätet. Det är ganska ovanligt att de nordiska länderna sätter sig i förarsätet. Men den här gången ville vi tydligt signalera och ta det initiativet. Med de risker det kan innebära naturligtvis att man satsar på fel kandidat. Men det är bara att konstatera när man ser vilka länder som har kommit efter oss att vi var nog inte helt fel ute. Det är väldigt, väldigt många som efter det också har signalerat att de gärna ser att han kandiderar till UEFA-presidentposten. Sen får vi se hur det går och det visar sig ju nästa vecka. Josimar skriver också att Gianni Infantino gärna ville se att de nordiska förbunden gick ut och stöttade Seferin innan Ryssland gjorde det. Vad kan du säga om det? Nej, det är fullständigt gripet ur luften. Jag har aldrig hört något sånt påstående. De nordiska länderna, och i det här fallet de fyra skandinaviska, resonerade och kom fram till den här lösningen. Vi hade så att säga överhuvudtaget ingen kontakt med någon annan innan vi tog det beslutet. Och vad Ryssland eller vad FIFA eller vad andra tycker, det var för oss fullständigt ovillkommande. Vi tog vårt eget beslut och gick ut med ett pressmeddelande i början på juni kring detta. Är det helt klart att Seferin kommer vara Sveriges val till presidentvalet, eller hur? Vi har sagt att vi vill gärna stötta honom. Och nu ska vi lyssna på alla tre kandidaterna på torsdag. Och händer inget dramatiskt så är det naturligtvis så att han fortfarande är vår kandidat. Men vi vill förbehålla oss rätten att lyssna på alla tre på torsdag först. Hur kunde ni välja att stötta honom innan han ens hade presenterat något sorts valprogram för, så att säga? Därför att vi ville se en mångfald av kandidater till UEFA-presidentposten och efter att ha träffat honom ett antal gånger så kände vi att de värderingar och det som var angeläget för honom att driva i en UEFA-presidentroll, det ville vi väldigt gärna skulle upp i konkurrens med andra kandidater. Det var därför vi rekommenderade honom och så ville att han skulle bli en av presidentkandidaterna den 14 september. Ni gav er själva lite beröm i FIFA-presidentvalet där för att ni var att Norden var några få som träffade alla kandidater innan ni tog ett beslut, så att säga. Varför blev det lite annorlunda strategi den här gången, om man säger så? Nej, det är ingen annorlunda strategi. Det är precis samma strategi. På torsdag träffar vi alla tre kandidaterna och det gör vi nu inför valet den 14 september. Så i den delen är det exakt samma strategi som tidigare. Och jag förmodar att vi är ganska ensamma även denna gången om att träffa alla kandidaterna på ett och samma ställe. Så att det är helt och hållet samma strategi som tidigare. Vi låter alla få chansen och vi pratar med dem allihopa innan valet sker. Mm. Och Fan Prag har ju tidigare varit... ni har ju tidigare stöttat honom i FIFA-valet, så att säga. Varför inte han är man den här gången? Fan Prag är en alldeles utomordentligt bra kandidat till att bli president. Den här gången så ska vi se vad samtalet på torsdag leder fram till. Men händer inget dramatiskt kring det så är det för svensk del då Seferin som är huvudkandidat. Men vi får se vad som händer på torsdag. Men hittills har vi inte haft någon anledning att ompröva det. Men det är angeläget att säga att vi vill lyssna på alla tre kandidaterna noga. Och det vill vi göra innan vi lägger röstsedeln den 14 september. Hur har ni resonerat kring att Seferin är ganska oerfaren i just fotbollsbranschen för att vara en UEFA-presidentkandidat? Ja, men han har varit aktiv i sitt land, i sin klubbfotboll och varit president i Slovenien under många år och gjort väldigt, väldigt fint arbete där. Och brukar säga i andra sammanhang att den enda möjligheten att gå från att bli oerfaren till att bli erfaren, det är ju att få förtroendeuppdrag och få chansen. Han kommer alltid att vara mindre erfaren än de som har varit väldigt många år. Men vi tror ändå på att det här kan vara ett intressant nytänkande och precis det som UEFA behöver. Så att vi får se vad de här diskussionerna leder fram till nu på torsdagen när vi träffar alla tre kandidaterna. Mm.
Just du nämnde att han har varit inblandad i klubbfotbollen. Det var ju bara ett halvår i Slovenien, inte det? Ganska lite, så att säga. Förlåt? Ja, du nämnde just att han har varit involverad i klubbfotbollen, men det har han ju bara varit i ett halvår innan han blev... Han har ju varit engagerad och involverad i slovensk klubbfotboll och på nationell nivå under många år, och har precis den tillräckliga erfarenheten som vi bedömer för att kunna vara en bra UEFA-presidentkandidat. Ni har ju pratat mycket efter alla FIFA-skandaler och så här om att det ska vara öppenhet och att Svenska fotbollsförbundet ska absolut stå för något annat än det som har synts till i rubriker och så vidare de senaste åren. Hur ser du på att det dyker upp sådana här uppgifter kring dig och kring Svenska fotbollsförbundet med tanke på det? Ja, jag tycker ju uppgifterna inte på något sätt besvärande för oss. Vi vet precis vad vi har gjort i det här, och vi har tillsammans med våra skandinaviska kompisar gått ut med en uppmaning i början på juni månad, och på den vägen är det. Så att vi känner inte på något sätt något bekymmer kring de här uppgifterna. Dels så är de i många stycken fullständigt ogrundande, men å andra sidan så är det väl det här som ofta är situationen inför ett stundande val. Så att jag är inte direkt förvånad, men vi ser ingen problematik med det på det sättet som vi har agerat. Vi har agerat öppet, tydligt presenterat den vi vill se som kandidat, och också talat om att vi kommer att pressa alla tre innan vi lägger vår röst i den 14 september. Så vi håller den linje som vi har sagt att vi ska hålla. Jossi Mär har beskrivit dig och Svenska fotbollsförbundet som drivande i processen med att få ut det här pressmeddelandet om stöttningen till Seferin. Var det så? Eller? Vi var ju aktiva i den här processen, alla fyra som tillsammans då lämnade över det här och bollade olika delar. Och det gjorde vi dels tillsammans när vi hade vårt möte, förberedde vi det nere i Milano när vi sågs allihopa. Och sen hade vi en mejlkonversation där vi bröt och bytte olika tankar. Så att alla fyra var i högsta grad delaktiga i det som blev slutformuleringen. Så att sen skickade jag det sista mejlet. Men det kan väl vara en mer praktisk sak. Men vi var lika drivande allihopa när det gällde att slutformuleringarna. Så att vi tyckte att de skulle stämma väl överens med de olika skandinaviska ländernas angelägna punkter och med just i presentationen. Vi står bakom det helt och hållet, alla fyra, och hade också synpunkter på det, alla fyra. Och Färöarna och Island gick ju inte med på det här och var med på pressmeddelandet där. Hur ser du på det? Eller, de tyckte att det var alldeles för tidigt att bestämma sig. Ja, och deras bevekelsegrunder för att inte få vara med, det får de naturligtvis svara på själva. Vi tyckte det angeläget vi övriga att gå fram och gå ut och rekommendera Seferin att bli kandidat. Och det var precis det vi gjorde tillsammans då i början på juni månad. Mm. Till slut, hur är din relation med Seferin skulle du säga? Jag vill påstå att jag har en alldeles utmärkt relation med alla tre presidentkandidaterna. Så i den delen är det ingen skillnad mellan Villalona, Seferin och Van Praag, utan vi har alldeles utmärkt relation med alla tre, och därmed också med Alexander naturligtvis. Förstår du liksom att det ser lite konstigt ut att Sverige går ut så pass tidigt som ni gjorde 6 veckor innan det var deadline för kandidaturerna och så vidare? Förstår du att det kan se konstigt ut att ni gick ut så tidigt? Nej, jag tycker att snarare att det finns anledning att vara lite stolt över att vi vågade ha modet att gå ut så tidigt. Det normala är att man kanske sätter sig och väntar och ser. Här tog vi ett initiativ från de fyra skandinaviska länderna, och sen kom väldigt många efter oss. Jag tycker det känns väldigt bra att vi var på hugget och att vi var modiga att gå ut och beskriva det här i ett sånt tidigt skede. Jag ser det precis tvärtom.